Hej, mitt namn är Simona Barmelind. Jag jobbar som regionchef på Haikyuu för Region Väst och har jobbat på Haikyuu i 21 år. I min roll som regionchef så möter jag dagliga utmaningar, utvecklar våra medarbetare, utvecklar regionen, utvecklar våra kunder. Och då är det så skönt att kunna få stöd och inspiration och hjälp i en grupp, i ett nätverk som man träffar regelbundet. När man sitter mitt i en situation, mitt i en utmaning, så kan det vara så att man inte alltid ser den uppenbara lösningen. Utan man behöver någon som hjälper till att själv hitta lösningen. Och då är mina kollegor i nätverket väldigt bra stöd och support och bollplank för att bolla en situation och hjälpa mig att se och hitta själv en lösning som jag är nöjd med. Så att vara med i ett nätverk ger mig energi, det ger mig inspiration, det ger mig glädje och det skapar relationer.